Ni vet att bygga saker, det är väldigt svårt. Du måste peka på ett ställe och sen säga bygg här. Och en stak och provinser som ligger längs hela kusten här och du ligger inlands, vilket är ditt bekymmer, för då kan du inte fly någonstans. Litet jävla land. Har ingenting att säga till om. Fler military factors. Det här är vad som på allmänt behöver produceras, men det räknas inte i uppgraderingsmenyn det. Alltså, vad vi behöver är fler flygplan. Det är straight up så. Jag vet att vi producerar ännu mer nu, men vi vet att vi behöver verkligen många fler flygplan, så vi får bara hiva på mer produktion på ett och beställa in alla varor. Vi får väl någon över, antar jag, så vi kan använda det till någon fördel. Jag tror nästan att vi snart förbrukar mest material i hela världen och allting förbrukas då militärt skifte. Vi ser ju till och med att Kongo ligger här uppe, så de har ju också med varor. Fan, om vi skulle kunna smyga in till Kina. Ja, det betyder att vi hade alla varor. Så ställer och gör ert jävla race nu, så ska vi kolla. Nu har vi ännu fler. Nu är vi snart uppe i 10 miljoner. Hela Sveriges befolkning har vi snart, som ni kan också lägga in i armén. Väldigt praktiskt. Vi har 15 fabriker. Vi måste garanterat få ner open borden för att kunna få igång arméerna på ordentligt. Men ni uppgraderar er skit. Ni kan åka hit och hjälpa till den här otroliga hemska invasionen. Bla bla bla. FN emot det. Trasan är en ond viking. Vi vill leva i fred. Trasan är emot fred. Trasan prediker. Vänta, kan vi gå över 500 points här? Det kanske är en limit här. Current points kanske är oändligt. Nej, 750. Har de ändrat det i vanliga spelet eller är det bara på moddet? Det kan vara vilket som, vilket jag vet. Allt jag vet är att vi ska städa upp fler flygplan på grund av att vi stär så många. Ja, här har vi också en flygbas vi skulle kunna hiva in. Ja, titt, vet du vad, vi inte bryr oss om de här. Det kan ju vara att vi basically... Nej, vi producerar inte generation 2. Jag tror att det här var från landet vi precis attackerade. Så bra, in med er där. Jag tror att alla våra andra plan används för... Nej, där har vi... Oh my god, vad många dretplan. Vi vill inte ha det här. In med er alltihop. In. Ja, man tycker att man blir färdig flera gånger, men det ser ut som de spåner nytt. Men vi har inga fabriker som producerar det här. Men man skulle tro att förder torpedos, det betyder att våra ubåtar blir mycket kraftigare. Jag svär att det spånes nytt alltså. Ja, för titta här, nu är det Generations här igen. Duplicates det här eller? Titt, de är tillbaka. Vi gör väl inte de här generation 2? Eller det kanske är de nya... Nu får vi faktiskt kolla här. Det kan ju faktiskt vara så att jag är straight up ett dum i huvud. Och jag är dum i huvud, så borde jag ju straffas. Det här är generation 5 multiroll. 5 multiroll. Ja, det är bombern. Vi kanske råkar slänga in bomberna när den dyker upp. Nej, vi producerar inga andra flygplan. Det här var intressant. Nu ska vi bara se list ut. Det här är generation 5. Okej, det är den som produceras. Och det är bombern. Men de här då? Det är också... Generation 5, varför producerar vi två av dem? Multiroll. Modern, jaha. Nu slänger vi in dig då. Titt, nu kom det 10 till. Fast är det gamlare versioner du helt plötsligt? What the fuck? Ja. Det betyder att vi har flygplan i alla fall när vi skulle behöva. Och det viktigaste är att veta att vi kan faktiskt blanda i det här. Interceptor är ju alltid roligt, men vi än kommer bry sig. Dock så kanske vi kommer behöva dem vid våra gränser här, på tanke på att... De kanske skjuter, du kan ju faktiskt skjuta kärnvapenmissiler med ballistiska missiler. God, vad soldater vi producerar. Vi kan inte ens lägga in det i hans armé längre. Vi får helt enkelt göra en ny armé. Vilken jävla gräns vi ska lägga den i det. Jag tror inte vi har någon mer gräns att lägga vi, om vi inte vill bygga en till Afrika-armé. Ja, vi får väl helt enkelt bygga en till Afrika-armé. Okej, vem vill nu ha ett toppjobb här med en jättestor län? Jag vill, bra. Robin Åslund, eller Aslund, om du gör riktigt dåligt ifrån dig. Du får gå ner till Afrika och ockupera dig också. Du kommer att få betalt 23 kronor i timmen. Men det är ju dåligt betalt. Nej, inte i Afrika. Jo, de får ju mer betalt i Afrika. Ja, nu när jag styr i Afrika, men du får de gamla lönerna. Men vad fan, att du har redan skriver på kontrakter. Det har jag inte alls. Nej, men de här 23 vapnen som är riktade mot dig säger att du gör det snart. fuck, Trossan outplayed again. Vi kan lika research. Vi ligger så bra till här. Vi kommer snart med nya stridsvagnar. Oh god, vi måste uppgradera allting igen. Hur ligger vi till här? Vi måste producera ordentligt, tror jag faktiskt. Vi måste ligga bra här. Upgrade needed. Ja, och här är totally. De behöver bara producera de sista. Se, nu är du på upgrade här då. Vi kan ju känna oss gött att det är det enda de gör, men jag tror fan att vi producerar mer än vad vi kan bötta ut, på tanke på att de är så tunga. Artilleri verkar gå helt okej, okay. De verkar inte ens uppgraderade trots att det står att det är en brist, men jag tror legit att vi förbrukar mer bara än vad det fyller i. Vi kan ju kolla här till och med. All adults must serve, och som ni ser, den är inte så farlig den buffen egentligen, eller debuffen. Om det inte räknas så att den är den första som räknas där i. För den är minus 20, men vi har 1 miljon andra modifiers som ökar, så vi har ju 105% effektivitet i fabrikerna.
Wow, 105% är ju faktiskt väldigt bra. Oh my god, vi producerar så mycket, men alltså så har vi inte tillräckligt. Det finns inte resurser i hela vår värld för att kunna hålla igång våra armé. Och inte god, vi kan ju lika gärna använda kärnvapna. Bygg för fan av kärnvapna. Jävlar vad vi har bunkrat upp här då. Hela Värmland har ju blivit uppbunkrat. Ja, det är väl tur att vi kan skydda den här provinsen. Men när byggde jag i Värmland? Det kommer inte jag ihåg. Är det helt enkelt att the random byggs eller gjorde vi något? Jag har blivit gammal, jag kommer inte riktigt ihåg längre. Åh jävlar, nu, nej men hej på dig Kurt Jävel. Ja, har du gjort det mer? Ja, du har det så gött, du nu förutslösen här. Synd att det inte finns köttmjöd. Det finns det säkert, men troligtvis inte i Sverige. Det är ju USA som har alla de där kunstiga områdena med hundra sådär. Åh, justify war gold time. Åh, fin. Och alla de här fina reformerna, eller vad fan säger jag, reformerna, alla de här fina kattrestauranger, hundrestauranger, döje hundrestauranger, döje hundar som har kommit tillbaka i robotformrestauranger och japansk robotporrrestauranger. Jag har hört rätt nya närmare mig, jag kollar inte alls på japansk robotporr. Vänta, låg Serbien där inne? Vänta, just det, jag tänkte på gamla kartan. I'm a dummy. Vad säger du? Ser du någonting där borta du skulle kunna mörda? Ja, ser du skärmen här? Ja, det här har vi en fin armé. Vad säger du? Ska vi anfalla Kattegat? Ja, men jag har sagt att det finns inga katter där. Ja, kattjävel. Ja, vi får nog helt enkelt kärnvapenbomb i hela Kattegat och ta hand om det. Varför de inte integrerar den här? Det här är ju egentligen en del av landet, men det är kanske därför Ryssland är här och granterar independence, för det här är jag ganska säker på att det inte finns idag. Eller det finns väl, nej, jag har för mig att det försvann helt och hållet med ett par reformer den drog igenom. Fredligt. Har jag för mig? But I could be a fucking idiot. Troligtvis säger jag det, men det är alltid roligt att tro. Just det, vi har redan skivlat bort alla flygplan. Finns det någon bra meny vi kan se direkt hur många flygplan vi har i lager? För jag vet att vi klickar bort den modifiern. 100%, 100%. Oh, jävlar vad vi gick upp plus i olja, vet du. Och det är ju helt otroligt. Oh my god, vi kan ju kolla här. We currently need an average of 130 unit mechanized equipment per day. On average we are production we go deflect on 291. Oh my god. Det är deflikte. Vi kanske helt enkelt får minska armén. Ja, vi skulle ju kunna stoppa den helt och hållet på grund av att det är väldigt lätt att få igång den här igen. Så vi säger att vi helt enkelt stoppar arméproduktionen tillfälligt på grund av att vi kan massproducera när vi väl känner fört. Det viktigaste är att vi bara håller igång på att allting blir uppgraderat. För annars räknas det här enbart som att... För jag har för mig att den lilla grejen är hur mycket som behövs och det gröna är hur mycket som produceras. Ja, där är den gröna är produktionen. Så vi ligger plus i allting här förutom de här som måste uppgraderas. Vad fan säger du? Du producerar ju garanterat mycket mer. We produce 90 och vi har en deflikt på 41. God damn it. Där har vi. Okej, okay, där är produce och där är need. Och det är så det fungerar, okej. Okay. Men det där har vi helt enkelt börjat på grund av att vi vill uppgradera så mycket som det ställer till det. Sen att de här skulle vara en brist på, det skulle jag aldrig kunna tänka mig annars. Antitanksen är dock inget bekymmer. Vanlig infantry equipment, ingen bekymmer, men vi kommer ju andra än produktionen. Och de här fighterna, här ser vi ju många vi har på lager i för sig. Rocket interceptor, så konvojer har producerats. Oh, advanced 3D-printing, ja det... Vi får väl någon form av snabbare produktion, men vi måste ju få igång arméerna ordentligt. Oh my god, hur ska man kunna bygga sitt onde och imperium när det håller på så här? Max factories per state. Oh baby! Kan vi göra fler fabriker? Det betyder att vi kan göra fler civilier som faktiskt får någonting att fungera i vårt land. Ja, här var det smockfullt förutom i Norge. Det har ni förlorat en fabrik här. Vi kan lika gärna göra en beställning på en där. Det viktigaste är att vi stänger gränsen så vi kan få fler fabriker. Gott det här med vad vi behöver fler fabriker. Här hade vi Norge vi kunde sno på oss också. Det värsta är att sen kommer vi ju bara vänner här, tvärvänner och bara nej, jag vill inte behov av det här längre. Det känns weird att vi fortfarande går bak här. On average, we send our units to the division as a reinforcement. Men vi behöver inte reinforce, men det är väl aldrig fulla. De kanske hade stor brist på det. Vi får helt enkelt se. Vi skulle ju väldigt lätt kunna öka de här produktionerna med Toad Artillery. Ja, alltså, vi har ju en stor armé, så jag kan ju förstå att det tar ganska mycket. Vi har ju jävlar, herregud. Jag tror nästan att vi har 600 soldater snart. På grund av att vi börjar massproducera, och de har ju equipment som behöver hållas igång. Här står det till och med need och produces. Plus, fuck. Men vi har ju så mycket lager som man skulle tro att det är ordentligt ändå. Men det kan bara vara att vi massproducerat som skapade problemen först i början. Men jag vill inte ändra fabrikerna. Eller så behöver vi helt enkelt bara ändra fler. Upgrade needed. Ja, ni går långsamt upp. Det här minskas också. Vilket är en fördel för en gångs skull. Det här är fortfarande 60 000. My god, vi behöver 60 000. Vi behöver så många fler av de fabrikerna.
Men han sier noe om at de her er fyllt, ja, men de klarer seg. Oh god, vi behøver flyplan på det her også. Ja, det blir helt enkelt at vi får erövre mange flere länder. Hva er neste oskyldige land vi hopper på? Etiopien, sa ni. Bra, da börjar vi fabricate. Mer soldater betyder mer folk som kan arbeta i mine fabriker. Vi behöver resurser, det är ett resurskrig. Skulle vi egentligen kunna tänka oss att göra en naval invasion på China? Fast sista gången jag kollade på Kina här så, oh jävlar, det är den här jäveln nu. Så hade de någonting som kan vara ett väldigt bekymmer. Ja, det är dangerous birth rate. Det behöver du inte bry dig om, Kina. Det är inte alls dangerous. För de inte räknar in i den här matematiska formeln. Det är ju att jag kommer att bomba bort alla de där människorna. Can create faction. Can create faction. Allow nuclear bombs. Yes. Där har vi bekymmer. Men jag har större armé än Kina. Men samtidigt, de har volunteers only. Så ni förstår ju, volunteers only. Och den här mängden 0,5%. Vad fan har vi? Ja, vi har ju basically 3% av dem som är i våra non-core. Så det är där våra miljoner kommer in. För vi får fan inte mer folk från vår svenska armé. Vi får ungefär 1 miljon av det. Jag märkte dock att Kina har war economy. Empty slot. Vad har du för en jävla minister? Jag vet att en sa så här, men du, gör USA till monarkister så kommer du dismantle sin faction. Jo, jag vet det. Men här är grejen, vår faction blir inte större än så här. Jag har den där bara så att vi ska kunna göra en kupp för att ställa tet för dem. Men här är grejen, åh jävlar vad soldater de har i USA. Ja, fan, det är Obama. Führer Obama som har styrt i 600 år nu och bröt alla regler som finns. Vi kan inte dismantle den på grund av att de booster sina egna partier här med de här ministrarna. Den här ökar det blåa. Nej, det här, socialliberalerna. Och Bill O'Reilly ökar den här. Så de basically buff lika med som vi gör. Så det kommer liksom till en status quo här, stalemate. Det blir still här. Det blir plus minus noll, så vi kan basically bara ha faction så stor. Men vi kommer göra en kupp som man får fördärv och problem med senare, så behöver vi inte bry oss. Vad vi skulle kunna göra istället, förutom att vi ska jämt knäcka något land där, boosting air production. Men vi skulle kunna minska air production ändå, jag menar pointsen. Vi behöver ju fabrika mer än någonting annat. Vad ska vi säga till dig här, för att vi behöver mer. Alltså vi skulle egentligen inte behöva civilian factories. Vad vi skulle behöva är ju faktiskt de ännu bättre fabrikerna. Vi skulle behöva producera för det vi exakt använder. För att vi använder alltså 114 fabriker på importerade skit. Vi behöver stål och vi behöver rubber. Det är vad vi behöver mest av. Det är det vi använder mest fabriker på. God, vad vi använder på stål. Så jag menar, om vi skulle bara bygga massa egna stålfabriker. Jag menar, de ökar ju 3 stycken för varje man bygger. Men gott det är med att vi har ju redan massa fabriker här. Det viktigaste är att vi behöver inte olja. Skulle vi. Här är frågan, kan vi förstöra fabriker? Det är väl inte någonting jag är medveten om. För jag vet att vi kan ju bygga. Ja, det kan vi. Vi kan ju helt enkelt minska oljefabrikerna vi har. Fast de här länderna verkar inte använda oljefabriker. Men det kändes som att alla använde oljefabriker på grund av att, well, det är olja i varenda jävla provins. Men det är kanske bara därför de vill skryta med. Här har vi en oljefabrik, den kan vi ju riva ner på grund av att vi har extremt överproduktion av olja. Får vi riva ner? Nu har vi över. Så vi bara river det idag. Hallå, måste jag pausa för att kunna få tag i knappen? Nu får inte riva den här, titta i färge, så. Remove, ja, så bygger vi en stil här, för det är ju en skillnad, stil kommer vi alltid behöva oavsett vad. Civilian factory så för att kunna bygga i kapp, det här hade vi också en olja. Så vi basically bara långsamt men säkert driver bort alla oljefabriker som vi inte behöver. Vi kan till och med ha igång tiden på det. Så kan vi sy ihop i alla fall lite fler civilians. Och det viktiga är att vi kan enkelt börja då istället producera som stilet och sånt till exempel. Vad gör du, kattjävel? Var det mer än jag som hörde det där? Oh god. Feels bad, man. Oh my god. Då skulle vi egentligen kunna. Kronium är jättebra där, med oljefabrikerna vi har här. Har vi inget behov av överhuvudtaget. Har vi 3 stycken eller är det bara att de är byggda på samma ställe? Så vi river dig. Det är 2. Okej, det räknas sammanlagt och vi river dig så. Kroniumfabrikerna är perfekta att ha här. Stil behöver vi också. Nej, vi behöver inte olja. Vi behöver mycket viktigare saker. Oh my god, jag tror dock att vi kommer få så otroligt många fabriker ifall vi, när vi väl stänger gränsen. Oh my god, vad vi kommer kunna få resurser för att kunna göra mer vapen. Grejen, vi behöver ingen gräns, för snart kommer det inte finnas någon gräns, för vi snart kommer vi äga hela världen. Oh, vad smart du är, trots att fuck, jag hatar när vi kommer in här, men vi kan starta igen. Det viktigaste är bara att jag klämmer bort de här. God damn it, den vill inte när tiden är igång.
Det finns säkert något bättre sätt där, men jag har aldrig gjort det här förut, så det här är det enda sättet jag gör på det nu. Goddammit. Fan, Danmark producerar massa, eller var det jag som beställde in det här? Det skulle inte ha förvånat mig ifall det var jag som beställde in det här. Men det betyder dock att vi får väldigt många fler slott, så vi skulle kunna göra väldigt mycket mer nytta. Får vi civilian factors kan vi sen konvertera dem i värsta fall till fler military, och vi måste ju hålla militären igång. Frågan är bara hur många fabriker USA har som kan ha så många militärfabriker igång samtidigt. Olja producerar vi i Stockholm, det ska vi inte veta om. Jag kan ha för många kärnkraftverk, men de kan ligga och ticka. Vi kommer säkert använda dem någon gång. Jag tror att det blir de sista vi kan ha bort också. Hur får vi fler här? Det är bara maximum size det. Ja, vi har tillräckligt att rensa bort en jävla dret. Bara vi vet att massa stål behöver vi oavsett vad. Så jag skulle kunna tänka mig att du bygger en i varje här. Det här kommer släppa lös väldigt många civilian factories. Sen behöver vi ju kronium också. Vi kan ju straight up kolla hur mycket vi behöver importera. Eller hur mycket vi importerar. Vi importerar... Åh, god, tungsten behöver vi en otroligt stor mängd av. Aluminium. Stål behöver vi dock mest av, fast jag tror tungsten är det svåraste att få tag i. Jag tror att det finns väldigt mycket rubber i områdena vi ockuperar nu. Så jag tror att vi sätter de andra som tungsten här och bara rakt över och får in dem. Vi skulle kunna sänka skatten nu bara bit för bit, för de här blir ju billigare när vi sänker den. Så om vi sänker från den här delen, men det är ju inte skatten vi ska sänka, det är den här policyn. Så vi går från open så till så, och då kommer vi få ungefär ja, 4% mer fabriker. Vi ser hur många fler civilian factories det blir. Då ska vi se. Ja, vi fick en 16 till. Det var väldigt användbart faktiskt. Jävlar, vi kommer kunna få igång flygplansbaser och allt sånt. Vi får helt enkelt fortsätta med mer produktion. Det är lugnt, vi sitter och fabricate claim under tiden. För det kommer att dö, ni behöver inte oroa er. God, vad vi kommer behöva tungsten. Ja, för mig är inte typ tungsten en svensk upptäckt. Det är därför det heter tungsten. För jag tror att det heter något annat på svenska, men det står ju liksom tungsten. Det kanske heter tungsten. Fuck man, I don't know. I'm a big dumb idiot. Och god, de vill till och med utveckla alla de här provinserna färdigt när vi redan kommer dit. Jag är bara sugen på det här landet som vi faktiskt gränser till, men vi får typ äta upp den här centralafrikanska republiken innan vi går in i den här. Jag menar, åh, det är ju mycket folk och så, det är mycket fabriker här, men god, hit på de här saftiga betorna. Åh, jag blir helt till med när jag ser 81 järn. Ja, vad har det här, Anglo-Somalia eller vad fan är det? Zambia. Åh god, här har de mycket kronium. Fan, vad bra att vi gick in i Afrika av alla ställen. Tanzania. Jävlar vad resurser. Åh, Etiopien har ju typ ingenting, men vi vill bara ha folket. Fast vi har ju inte några fabriker de kan arbeta i. Vad fan ska ni göra? Ni ska ni jobba på kontor. Ni kan utveckla mods till det här. Viking mods. Och ja, är ni färdiga med produktionen? Ni går inte lika mycket bak nu, men anledningen varför ni går faktiskt lite bak är på grund av att det här tror jag har attrition som är i sönder lite gears och sånt. Förhoppningsvis så går vi plus i alla fall någonting. Vi kan ju kolla den lilla delen här. Produktion. Ja, jag vet att vi behöver några här. Det är lite jobbigt i världen. 3000 behöver vi uppgradera. 14000. Låt mig gissa på den här. 60000. Ja. Den har inte rört sig en millimeter. Det var ungefär så jag förväntar mig. Ska vi helt enkelt göra så att vi kommer inte attackera Ryssland på ett tag. Och det här är så väldigt lätt att gå dit nu. Så jag menar att ni ställer er här istället. Så att vi slutar att förbruka resurser. Troligtvis kan det lätta om det här området som har ett jävla tryck på sig. Vilken armé tillhör ni? Ja, men det är ju ni som ska vara här och försvara. Är ni på väg av det? Nej, det är ni inte. Vad fan stannar ni kvar för? Ni får stanna kvar ifall ni vill. Eller nej, ni ska ju också vara här. Så. Så gick och klicka så. För att vara helt säker så klickar vi på hela armén, så lär vi nog kunna skicka hit jävlar. Försvara Stockholm från alla attacker som finns. Så, nu börjar det här området lätta upp. Det vill säga att du förlorar inte lika många resurser. Det här området ser helt perfekt ut för att vara mer. Det här ser inte perfekt ut, men jag tänker inte klaga. Och Etiopien ser snart perfekt ut, för det är snart vårt! Det värsta är att jag kanske kommer gå i pension här innan vi kommer att ta över hela världen. Jag skulle inte vilja se trösen som en skäggig nisse. Innan jag gör det. Jag vet att de flöttade upp knappen här för grund av att folk klagade på att de var här nere och folk inte riktigt såg den. Men jag tror inte riktigt vi behöver bry oss om de bekymren. Vi har så många fabriker. Och vi bara skulle kunna få ut dem härifrån. Oh my god, helt perfekt. Det är lugnt att vara stolen ni flyttade på ifall ni undrar där. Tungsten, jävla vad vi slänger in. Men det är mest civilian factories för stil. Goddammit. Fast vi har snart gjort de här, sen är det bara de här vanliga vapnen. Fast jag tror de här är längre produktion på de här, va? Ja, de är lite mer än flygplatser. För flygplatser är bara kapträna och lägga lite olja på backen. Kan man nog vara, jävla nu gör air paratroopers och sånt. Jag vet att paratroopers skulle fungera väldigt bra
om vi vill snabbt plocka ner land, vi bara får dem landa i Moskva, men först får vi typ kärnvapenbomb i söndre. Ni måste väl ha tappat någon unity här inne. Att Putin inte har kommit tillbaka, för jag förväntar mig faktiskt att han kan komma tillbaka, för ni är ju så dumma och den här människan som vill ta tillbaka Putin. Och det tycker vi inte om. För det är råk. Nej just det, det är den där putinismen idén här. Där, putinismen som gör political power gain. Ja, ni är en politisk diktator, skulle man kunna beskriva det som. Då får man mer power. Det är ju det Hitler får sin nya buffs på er om man ser det här spelet.